Kvetta kommer sätta färg på det här direkt. Matchen är igång. Lögberg. Långboll in, det är en drömstart för Linköping. Det är 1-0. Jesper Alm står där framför mål och styr in den här bollen. Och vilken start för Linköping. Albin Sjögren. In med bollen framför mål. Där finns ju Stefansson och då gör han mål också. Sjögren skjuter i mål. Han hittar luckan i första stolpen, Albin Sjögren, och då är det 2-1 Storvretan. Så bekostar Bredberg, Almlöv då istället, en mot en med Gustafsson som skjuter i mål! Han skjuter förbi Gustafsson! Samuelsson testar i mål! Lindsten tappar in den där och Samuelsson gör 3-2 för Linköping och den där var inte otagbar, Packalén. Den med Vinroth, Vinroth kommer återigen vinnande den duellen och Eriksson, vilket avslut av Eriksson, det kvitterar Storvretan gjort 3-3. Köping klubbar emellan. Eriksson här istället och den tar ju på spelare framför mål och går in i mål. Jag ser inte Mika vem den tar på, ser du det? Andersson, Andersson är stark. Andersson går hela vägen och då har vi en straff här. Eriksson avslutar i mål. Eriksson har gjort hat-trick och Storvreta leder med 5-3. Linköping här senare i veckan. Men 0-2 underläge.